Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen och det här är Clash Royale. Och det är en ny säsong som jag har tutat igång på, kört upp mig till guld igen i alla fall på ett par dagar. Det jag inte har gjort dock, det är Climate Reward. Så det tänkte jag börja med, och sen ska vi testa då Giant Rage. Det låter väl bra, eller hur? Claim Reward. Yay, gud vad vi ska förhoppningsvis uppgradera gubbar. Det blev en del. Thank you. Är det 10 000? 10 000 guld. Ja, men jag tackar. Tycker om Clash Royale, glöm inte att tumma upp det här klippet. Har ju min, vad heter det? Klan, Fikonarmén. Behövs 5 000 trophies för att komma in där. Nu såg inte jag riktigt vad jag hade fullt och inte fullt av där. Så det blir nog bra. Då är nästa. Boom. Och så tar vi dig här. Jag tänker så här, har jag... Till exempel det här ska byta ut. Ooh, kolla! Yahoo! En liten häxa. Din mamma. Ja, byter ut det mot dig. Det går bra. Boff. Det känns ju liksom onödigt på något sätt att ta till exempel dig ska bort. Dig ska bort. Ta bort dig. Boff. Okej, tack. Jag vill ju försöka uppgradera allt som jag har liksom. Det kommer ju ta tid. Vissa kanske har strategin med att de uppgraderar ett visst kort. Och försöka maxa där först. Men så gör inte jag. Jag försöker istället ha en jämn level. För man vet aldrig när man måste byta ut ett kort och så vidare. Va? Jaha. Där har vi Tower Skin snart. Så byta ut lilla skelettis där. Och byta ut dig. Hej hej. Det gick sådär. Men. Ja, shit händer. Aha, nu så. Tack. Och så har vi dig. Jag har ju väldigt många kort som väntar på att få uppgraderas, om jag säger så. Skip strikes. Så då, close. Då har vi 13 kort som väntar på uppgradering. Yes, box. Och jag försöker gå liksom från botten och så går vi uppåt, så att säga. Då blir det lilla tornet här, varsågod. Boff. Jag har blivit level 12 också, det har jag märkt. Det hjälper ju ganska mycket att ha hög level så att man får mer hälsa med tornen. Och inte så vajter. Så då. Just det, den nya också. Vi kan börja och kolla på den nya battlegrounden innan vi hoppar då till Giant Rage. Let's go! Jag kör något hittepådäck. Det är som vanligt. Jag vill ju alltid, vad heter det? Testa mig fram själv, va? Nu ser du där går. Ah, du fiskar till där. Okej, okay. Har du gött? Kom igen, få den. Det lilla smutset! My god, ja, jag blev väg. Vad ska jag säga? Så är det ibland. Du får lite bats i ögat här. Ja, det är Fanders. Out Fandos! Min pappa heter Anders! Ja, det där var ju värdelöst. Oh ja, så här ser den ut. Lite goblins och lite grejer. Den ser mysig ut tycker jag. Nu fick inte ni se hela matchen eftersom jag klippte bort det. Nu ska vi köra då. Giant Rage. Let's go. There is Giant. Och det här att bygga däck alltså. Det gillar ju jag. Och då, det här får bli någon typ av attack då. Det är så här jag tänker. Så vill jag någonting anti-air. Och jag älskar ju dig. Sen vill jag ju ha någonting som är liksom vad jag kallar crowd control. Skulle kunna ta Goblin Gang och... Frågan om vi ska ta skeletten. Jag tror vi gör det. Vi tar skeletten, så. Vad fattas då? Två spells. Jag är superfan av logg, alltså. Och sen skulle vi kunna ta då... Jag gillar ju dock att gå om offensiv. Ska vi ta kungen där då? Så. Vi får se hur det går. 3,5. Går det så går det. Okladokladu. Eftersom du är så billig så kan du få gå fram där först. Och så gör vi så där. Bara för att stressa lite. Det kanske går till helvete det där. Men det gör det säkert. Nu har jag dock... Hallå så. Den här är så jävla... Firecracken är så jädra bra till så mycket, känner jag. Ja, vi gjorde noll effekt på honom. Han gjorde noll effekt på mig. Nu får vi vänta lite för det lugnt då. Okej.
Vi bara spammar ut där. Han kommer nog fram. Jag har inga byggnader. Jag tänkte inte ens på det. Skulle egentligen behövt byggnader av den enkla anledningen att... vad heter det? Jag har ett sånt mission, va? Jag ska nog byta ut kungen här mot typ det tornet. Tänker jag. Försökte få Pekkan att vända där, men det blev inget med det, va? Ja, vi gjorde lite skada. Vi ligger i grymt underläge. Du får vara med här. Det finns ju den här archern också. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Som också skjuter igenom pilar. Så jag gillar den också. Men den här har ju liksom det här... lite splitter... splitteraktiga, va? Nu kommer ju hans jävla lavatratt snart. Nej, han sätter den där. Men det hinner vi fram och får ett slag, så jag är skitnöjd. Det får vi. Jag är nöjd. Jag är supernöjd med den attacken faktiskt. Jag gillar ju att spela aggressivt. I don't know why, men så är det i alla fall. Jaha, du får följa efter dig då. Hallå, så Bosse. Kan vi... Det här kommer gå illa. Men vi får det, va? Det blir 1-1 där. Tackar vi för, vad vi fick 5 sekunder. Men han har ju den där tratten kvar, det gillar inte jag. Jag borde ha haft ett torn där, känner jag. Jag tänkte inte alls på det. Oh well. Där gjorde han bort sig, känns som. Sen hur det känns hur det faktiskt är, det är lite olika saker. Stressa han lite, tänker jag. Jag kommer att förlora, det förstår jag också. Eller? Det där är jag supernöjd med, faktiskt. Hej! Egentligen bara försöka stoppa upp lite här. Kan du få lite bra träffar på den också, så blir vi väldigt nöjda. Det blir superoffensiv. Se hur det här går alltså. Det här kan bli on the magic hair. Oj, här kommer du. Hej, hej. Ah, döda då! Thank you! My god, det här är liksom too close for comfort. Måste börja... Ah, det här kommer bli fight! My god! Döda då! Vad spammar ut enheten nu? Fan, hade jag haft en vettig spel där så hade vi kunnat... Tajt. Vad tajt. Oh my god. GG på den. Ja, det trodde jag inte. Det var lite tur, kan man säga. Har ni sett min nya merch? Finns det min spreadshirt? Länk finns i beskrivningen. Jag är supernöjd. Han kommer ju köra någonting om jag kör den här nu. Såklart han kommer köra någonting, men alltså ni förstår vad jag menar.
Det var ju inte så jättebra av honom skulle jag säga. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Liksom bombernissen där vi skulle behöva... Där satt jag bara utanför och stoppa upp häckan lite grann. Det är liksom bombernissen som är vissa problem. Det där var värdelöst av mig. Det där förtjänar jag. Ja. Det var dåligt. Det var dåligt! Man ska erkänna sina misstag och veta när man är fel och så vidare. Han har inte använt någon giant än. Jaja. Så kan det vara. Konken alltså. Okej. Där kom du, lille vän. Hallå, så. Tar vi ut dem där först. Det känns väldigt bra. Och så tar vi den. Ut förlatt. Better safe than sorry. Bonk. Nu då? Vad hittar vi på nu då? Det är den där bombnissen, jag gillar inte dig. Han tar den här va? Ah! Tack. Gött jobb. Nu får vi lilla Nisse här följa med. Bonk. Bonk 30 sekunder. Nu gäller det bara att hålla det här. Inga problem. Hallå så Bosse. Han är mer stressad än vad jag kommer att vara, om jag säger så. Det är egentligen bara så att han vänder han och då liksom vinner man lite tid. Då tänker jag i alla fall. GG! Jag tar det lugnt nu. Försök i alla fall, det är jag så duktig på. Guy? Nu gör vi en riktig YOLO här. YOLO! Ja, nu får du välja, nu får du välja. Vilken tar du, vilken tar du, vilken tar du? Eller har han disconnectat? Jag vet inte. Han kanske har disconnectat, för det här ser ju alldeles för bra ut för att det ska vara sant. Liksom. Ja, ja. Leo ser glad ut. Free win. Här var man nära. Vice 08. You're gone. Vilken fin lik, eller inte lik, vad blir det, vad ska man kalla det? Ja men ruin av slottet blev det där slottet. Spamma ut. Alltså han har ju disconnectat. Han är väl så här, om inte jag vinner första pushen då går det åt helvete typ. Jag har rage-splittat en del i mina dagar också. Ja, 3 av 3, men den där räknas inte riktigt. Vi får köra en till. Tycker om det här klippet hittills? Glöm inte tumma upp det. Alex clown down there. Ja, aggro vet du. Där kom du, hej hej. Nej, jag skulle ha kört den! Idiot! Idiot, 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 idiot. Åh, oh, hej, åh. Oh. Bara all in, hela året in. Jag kommer förlora det så jävla hårt nu. För att jag är dum i hela fanderullan. Ah. Jag gjorde ett misstag. Och det var att jag tog skletten där istället för tornet. Oh well. Oh well. Vi kör den magiska sista då. Let's go. Uh,
Det var ju i något klipp jag whinade över att folk fick starta så jävla tidigt. Och det är för att man inte klickar sig vidare, märkte jag. Det hade inte någonting med internet connection eller det var någon som påstod att om man sitter på en Samsung eller på ett BlueStack så blir det lite långsammare. Nej, det har inte med det att göra. Fan, vad jag wasted där då. Kula! Jag måste lära mig bara att hålla käften ibland och fokusera på spelet. Ja, det där är doable försvaren då. Hör lugnt. Andas och så gör jag beredd på nästa jädra, vad heter det? Spara 1-5 egentligen nu. Så. Nu ska vi spara till 5 för att han kommer gå med Giant och då tar vi tornet där. Inga problem. Han lär ju leda elixir nu. TikTok, TikTok, TikTok. Okej, så nu andas vi. Glenn. Kina Glenn, ligget. Jag tror han kommer lägga Giant efter det. Okej. Det är döda. Så är jag Serbosen. Då och så. Ah, det här blir tajt alltså. Jag skulle vilja ta ut eldnissen först. Det var det som var målet där. Det failade tok mycket. Kan vi ju lätt se här. Åh, illa. Det där var illa. Otroligt illa. Men man ska alltid komma ihåg så här att det lär man sig någonting av sina misstag, så är det ju bra va? Så, nu, den där borde vi ha va? Tackar vi för. Dig där. Dig där. Men han går på dem då. Ja, det gör han va? Åh, det var dumt. Dumt, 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 dumt. Så. Jag gillar ju att stressa folk. Där kom du, okej? Okay. Fan, jag skulle ha. Det blev inte så. Oh my god. Stress är stress. Sudden death då. Måste jag vara väldigt försiktig. Så jag bara trycker ut något mer här. Åh, det går. Det går inte. Kula. Vad gör jag? Fan! Sluta med det där. Åh, hej. Åh, hå. Nu vill jag ju bara ha, vad heter det, loggen så jag kan avsluta det här. Du här. Åh, shit pomfri, tack så mycket. Ja. Sluta med flaggan, toppish. Så kan det vara. Ja, kära tittare, jag hoppas ni tyckte detta var ett kul avsnitt. Och tyckte ni det så glöm inte att tumma upp klippet. Lämna gärna en kommentar. Vad hade ni gjort för deck? För det här och spelar ni det här och använder BlueStacks eller på mobilen eller båda och ja. Vi ses imorgon och då blir det faktiskt något helt annat. Ha det gött. Hej då.